jag är född här på det här stället och har varit bott här och levt mitt liv hela tiden här i 68 år redan. Hur är det att slippa till din holme? Endera båt eller så över isen. Och då när det är så där mellanstadiet, att det inte är nu tjockt is? Men det där i år, nu var det så att på söndag så var det is redan och då körde jag båten från holmen till Svinasund och så drog vi upp den. Så den står här på bakgården nu och då gick jag nog hem på kvällen, men då gjorde jag en sån här, det kallas utomlands för island hopping. Så jag gick till grannholmen och så gick jag över den och så gick jag till följande grannholmen och så gick jag över den och så gick ett litet sund och hade stege, så jag kom genom vassen ändå till ägert eller till vår Kärringholmen. Så det var lite sådär. Och då kan man nog åka, eller nu åker jag sparkkälke liksom raka vägen. Men det är ungefär samma väg, men att på lite blankare is. Den här butiken, ja, den är grundad av min farfars syster som var en fiskare här på sommaren i början av 1900-talet. Och hon grundade den här butiken 1929 och byggde huset här bredvid 1930. Och den har då varit här butiken där tills för några månader sedan. Men nu är det inte mera tyvärr. Nu är det en kafeteria och bistro. Mobila butiksbåtsidén, så det var egentligen från en sådan här tjänst eller service som det grundades. För att 1910 grundades det ett aktiebolag som hette AB Sommaröarna. På de där gårdarna så hade man då så här, hur ska vi säga, lantbruk. Och då var den här Karin och Hannes, så de anställdes då av Alfons Juselius som ägde eller hade grundat det där eller bolaget för att då köra ut med båtprodukter från de här lantbrukarna. Och de gjorde det då med så bra resultat att den här Alfons Juselius tyckte att de här människorna borde då nog grunda en butik. Och så blev det, och så grundade det då 1929, första sommaren, öppnade de en butik som varade då tills 2011 i vår regi. Men den första egentliga butiksbåten som var en flytande butik som byggdes 1956. Och den kördes då av min far. Det var första butiksbåten och sen kom följande butiksbåt som var snäppet större. Det var 15 meter lång och 4 meter bred och den kom 1966, var första sommaren som det körde med. Och den hette Pop Shop och den körde min far till 1974. Och så körde jag 10 år butiksbåten sen och sen la vi av efter sommaren 1983. Det var då första
Första somrarna då när jag var liten, men då gick man i skolan till sista maj och så hade man sommarledighet och så får man tillbaka till skolan första september. Och då bodde människorna ute, de kom ut på våren, de hade inte så mycket båtar. Och därför var det viktigt att den där butiksbåten kom och hämtade åt dem varor och mjölk. Och sen åt papporna, så var det viktigaste var dagens tidning. Därför så började vi att köra med båten. Vi startade 1 juni och slutade då sen, alltså slutet av augusti. Hur såg båten ut? Det såg ut som en butik. Det var inne i båten så var det en massa hyllor på sidorna och grejer. Fullt med kammar och det där. Och så var det jaktar, så var det, fanns det diskar med kyldiskar med mjölk och korv och kött och glass och hela faderullan. Och så fanns det uppe på taket, så fanns det drickor. Alltså limonad, öl, sen körde vi ut bensin och så hade vi gas. Så det var mycket, 10-12 burkar gas varje dag, så det var faktiskt full med kamma. Lastades på kvällarna sen här av jag skrev listor och det där, och så hade vi en massa grannpojkar sådana, som just hade lärt sig läsa, så de försökte sig läsa vad jag hade sagt, och så bar vi ner det till båten. Färskvarorna ombord lastades på morgnarna och så kom det från bagerierna färskt bröd. Dagens tidning kom med bussen från Hesa. Det var så här en jävla pinko, och varje tidning hade en lapp på var stod namnet. Så lärde jag mig nästan alla människors namn på holmarna. Vad hette de där människorna? Jag kan de uta till ändå de där namnen. Och då, sen åkte vi iväg med båten, hade första bryggan på Mojse 8:30. Och så rullade på till, vi körde två rutter. Ena dagen 14 bryggor och andra dagen var det 13 bryggor. Och så kom vi sen, beroende på vilken dag det var, så kom vi i land mellan 4 och 6. Nå, alltså om vi stack härifrån och tog den västra rutten, så startade vi här och så körde vi till Mojsö. Så körde vi till Fridhem, så körde vi till Tallholmen och så körde vi till Pentala, till Sökeudd, till Staffans. Och sedan därifrån till Medvastö och så körde vi till Pentala Västra, kallades för Sneidsbrygga. Sedan så tog vi Torherrö in i viken och från Herrö till Blindsund och därifrån till Kinnikona. Och så tog vi Stora Hamnholmen och sedan Nirsala Gårds Stora Brygga och därifrån körde vi hem och då var det 40 minuter med 8 knop. Att det där är 6 sjömil ungefär kanske. Jag lärde mig alla stenar här på sommarövatten med att köra på dem. Jag började som 7-åring och köra ut mjölk med en sån där liten. Det var en större förlängd roddbåt, sån där eka. En 3-hästars motor och så lastades det i. Det fanns sådana mjölkkannor, 2-3 liters mjölkkannor. De möttes upp där nere på stranden på morgonen. Mjölkbilen kom, så möttes de upp. Och det var då mjölken, det andra viktigaste var dagens tidning. Sedan var det vissa beställningar. Det var något fransbröd och någon korg i limsa eller en korg i öl. Vi hade 2 sådana små båtar som for omkring. Plus den där butiksbåten. Så de där små båtarna körde in i sådana små smala sund. Men de där små båtarna får man nog ut i ganska hårda väder. Att den där butiksbåten får nog ut, men den måste låta bli att angöra vissa bryggor som var utsatta för väder och vågor.
att det var liksom, att då visste människorna att okej, okay, idag kommer vi inte till den där bryggan utan då får du ju gå till grannen, att vi tog i land där var det var möjligt. Och hur många av er var då på den där butiksbåten? Vi var 3 stycken. Ja, det var jag och så hade vi en däckspojke och så hade vi en kassafröken, någon ung dam som det var studerande. Vi hade faktiskt roligt där ombord den där båten. Men på de där mindre, de där morgonbåtarna, det var väl bara... Det var bara en, ja. Alltså när det fanns olika så det var nog två stycken som åkte, ena for åt ett håll och andra for åt annat håll. Det där. Och så drogs det in med tiden med att jag körde nog de morgongrejerna tills jag nog var 14-15 eller något sånt där. Från när du var 7? Ja. Var det svårt när du var yngre att göra det? Vet jag, alltså, då var det ju lite sådär, men att det var nu som en lek först. Och nu har jag hört att man är på att fixa skridskobanan alltid. Ja, på vintern. Ja. Ja, om det blir någon sorts is som man kan ploga, ja. Och sen kommer snö så brukar jag köra en bana här. Ja. Hur länge har du hållit om det? Nu tror jag att det är nästan 20 år. Och du gör det frivilligt då? Nej, ja. Tycker du om det? Nå, inte skulle jag nog väl annars göra det. Ja. Men jag bor mitt i smeten. Ja. Jag plågar ju ändå väg åt mig. Så lika bra så kan man ploga där lite. Du bytte sen från att jobba med butiken till att sälja då bryggor. Ja. Det kändes emellan att vara jobba här och det där, min far fanns med här i och han ville inte riktigt sluta eller han ville inte ge över. Dessutom hade jag fått då med butiksbåten hade jag fått en massa kunder omkring i skärgården. När vi slutade 83 så det på 90-talet så började folk och fråga att hej, skulle du inte kunna fixa något åt mig? Och så här då byggde den här bryggan här i stranden, sen 40 meter lång så byggde jag om från en pålbrygga. Så tänkte jag att nej, nu är det slut och så rev jag bort hela skiten och byggde av riktiga bara plasttunna och byggde en 40 meter lång brygga där och, som höll i 20 år. Och folk började, du kan ju sådant där, skulle du sälja åt oss också eller fixa? Jag satt den, alltså januari månaden var här i den här butiken så det var liksom som att graven skulle vara här för att alla sommarbor hade farit i Kanarieholmarna eller någonstans. Det var helt dött. Det hände ingenting. Och så satt jag där ända på holmen och fan, då måste man hitta på något. Och det där, så började jag checka vem skulle sälja bryggor åt mig. Så hittade jag Marinetek på Drumsö och tänkte att okej, jag ringer de där japparna att om de nu skulle ha något. Och så blev vi nu sen accepterade som återförsäljare av deras bryggor. Och så frågade de mig sen sådär, hur många tror du att du skulle kunna sälja i år? Och sa jag att inte. Kan jag nu säga så mycket, men att kanske en 5-6 stycken. Får jag på båtmässan och så stod jag där 10 dagar och snarvlade. Så visade det sig sen när jag räknade ihop att efter den första sommaren så hade jag sålt 21 stycken. Så vi gjorde på det sättet att jag grundade Siberis som en del av det där gamla företaget. Och Siberis som tog hand om bryggorna och det är det som Alexander nu kör. Din son? Ja. Så jag det där är pensionist. Och man kallar det på engelska senior advisor. Och det betyder att jag är äldre och att jag ger råd. Men jag ger endast råd om någon frågar mig. Jag ger inte råd. Va? Nej, man ska göra sådär. Om jag blir tillfrågad så då ger jag råd.